När Leif gästade Nyhetsmorgon för en tid sedan så diskuterade han och Steffo Törnqvist Halloween, varpå programledaren nämnde något som inträffat förra året. Om man såg på Nyhetsmorgon förra året så visade det sig att de som gick hem till Leif GW inte fick någon skumbanan. De fick pengar, sa Steffo Törnqvist och varpå Leif fortsatte. Jag hade ingen växel. Det var tre små tjejer och jag sa att jag inte har något godis men pengar. Då bestämde han sig för att vara lite extra generös till de små barnen som gick, bus eller godis. De fick 500 kronor. Jag trodde inte att barn kunde ha så stora ögon, berättade han i programmet. Nu är julen alldeles runt hörnet, och i en intervju med Hänt har Leif GW Persson berättat att han förmodligen lägger alldeles för mycket pengar på julklappar. Det går ingen nöd på någon av mina närstående, det gäller även gamla fruar, säger Leif till Hänt. Han berättar i samma intervju att barnbarnet Malakai som 12-åring fått en gåva på hela 25 miljoner kronor av honom. Han fick låna pengar av mig, det var till honom och hans kompis som är son till min partner. Så vi lånade dem ett antal miljoner så vi gjorde en affär till dem som vi sedan avslutade och då fick de behålla vinsten på det. Men han är ju intresserad så jag hjälper honom gärna med sånt, säger Leif till sajten. Han berättar att det känns bra att kunna hjälpa till. Om de behöver något så ser jag till att de får det, om det är av ekonomisk karaktär. Det står i min makt men sen har de väl andra problem som de inte alltid berättar för morfar, farfar. Där kan jag inte hjälpa till men det verkar inte gå någon nöd på någon av dem, säger GW.